Du lyssnar till Expo-radion från Ransäters dragspelsexpo. Programmet just för dig som tycker om musik på dragspel. Serien produceras i samverkan med Peters dragspelservice och Nygammalt till Norden. Programvärd Jan Olsson. Varmt välkomna till Expo-radions majprogram. Normalt sett är det alltid ett nytt program varje månad, men den här gången blir det faktiskt en repris från november 2013. Det beror på att en del lyssnare har frågat efter den mångsidige dragspelaren nu bosatt i Gävle, nämligen Sören Rydgren. Jag gjorde ett program från Gävle 2013 med just Sören Rydgren, och eftersom jag vet att vi har i dags dato många fler lyssnare än vi hade då, så tycker jag att det är mycket trevligt att vi kan reprisera det här programmet just nu. Men efter att vi har lyssnat på Sören Rydgren så kommer jag tillbaks här från Expo-studion. Och då hoppas jag att Henrik Ternfors har dykt upp. För han ska nämligen vara notarius publicus den här gången, då vi drar månadens vinnare av prenumerationen på tidningen Nygammalt i Norden. Och sen ska vi även förmedla ett par evenemangstips allra sist. Men nu till Gävle och Sören Rydgren. Välkommen Sören till Expo-radion. Tack så bra. Ja, jag har bett dig att välja ut lite musik från dina CD-skivor. Och jag tror att vi gör så att vi inleder programmet med lite musik. Och då blir det väldigt spännande att höra vad du har valt som inledning. Ja, jag har ju en lång historia det här med dragspel. Och jag var ju en gång i tiden, jobbade ju tillsammans med länsmusiken i Falun i många år faktiskt. Och däribland hade jag en kompis då, en violinist som hette Inge Hellqvist. Och vi gjorde en spelmansmusikplatta ifrån Hälsingland. Och där tänkte jag att vi skulle bjuda på en liten, ett smakprov där på Fromoles polska som vi gjorde på den här plattan Spelmansmusik från Hälsingland. Ja, Sören, hur började ditt intresse för musik och hur kom du in på just det här med dragspelet? Ja, det var nämligen så att för att göra en lång historia ännu längre så var det så att jag var 9 år, 10 år, ungefär 9, 10, och så kommer en konstnär till oss som från Stockholm som var dragspelare. Alltså han var tavelkonstnär då. Och så, hur det var så, han var ju inte så, han var ju 25 års ålder, jag var som sagt 9-10. Och han
hade ju inte så lätt att få lite fotfäste om man kommer från Stockholm som konstnär. Det kan vara jobbigt, kan jag tänka mig då, när man är 25 år och får lite och få kunder och allt sånt. Men hur det var så hjälpte mamma och pappa honom med lite mat och sådär. Och så spelade han dragspel, visade sig, och var jätteduktig. Och jag fastnade ju enormt för det där. Han kom första gången, så kom han till oss och jag satt på en stol i 3 timmar och lyssnade när han spelade. Och nästa gång han kom, jag bara skulle komma om 2 dagar eller sådär, kan jag tänka mig. Och så lyssnade jag 4-5 timmar. Och till slut säger han ju till min pappa att det här innebär ju att Sören måste ju få ett dragspel. Och då fixa pappa ett dragspel han, till dig? Han gjorde det. Och då åkte de in till Hudiksvalls Bergsens musik i Hudik. Och så plockade de ut något dragspel där. Och pappa skrev på något kontrakt. Och så där, och var väldigt stort och pampigt. Och ja, så blev det. Och sen var alltså jag fast i det där. Det var dragspel för hela slanten, dag och natt. Jag längtade i skolan när jag satt på skolbänken. Det här vill jag inte vara med om. Jag vill sitta hemma nu och spela dragspel. Ja, så började det. Det var bara dragspelet som gällde då. Det var det. Och det var, ja, som sagt, min pappa var ju busschaufför. Och det innebar att han skulle upp ibland 4 på morgonen och köra. Och jag tänkte, och jag hade fått ett stycke då som jag absolut måste öva på, tyckte jag. Men det gick ju inget bra i 2 rum och kök. Och han låg bredvid där och så skulle upp. Så att jag visste att det här måste jag fixa till på något vis. Och då är väl så, ja, någonting i huvudet som sa att jag kan ha noterna framför mig. Jag kan spela utan att dra bälgen. Så vet jag ju ändå om jag spelar fel och rätt och med intresset. Alltså det är ju fantastiskt om man kunde ha sånt intresse. Sitta i 4 timmar utan att det lät någonting. Ja, men så småningom så vann du junior-SM på dragspel. Ja, det var, ja, jag hade nog spelat ungefär i 2 år då. Men alltså som med en dåres envishet att sitta så där, så är det klart att det måste ju bli resultat. Tycker man på något vis om det finns någonting i huvudet. Ja, och det här junior-SM, det ledde till din första turné. Det gjorde det. Det var André Walter som var ledare för det här då. Det var ju en fantastisk upplevelse. För han var ju tillsammans då med den här konstnären som heter Palle Åberg förresten. Så var ju André Walter det som gjorde att jag började spela dragspel. Jag hade inte varit så förtjust i julabb och kanske och sånt där. Att det var något, ja, det var bra, men jag tyckte, men alltså det här med André Walters i frukostklubben. Alltså jag spelade in det här på band jag då, på morgnarna i frukostklubben. Och så lyssnade på när jag kom hem på skolan på eftermiddagen. Så att det var ju, och då kom den här turnén till, ja, det är rätt. Och där var Andres fru, sångerskan Birgit Keiving, med också. Var det någon mer som deltog i den här turnén? Ja, du vet, det var en italiensk mästare då som jag hade väl hunnit lyssna på lite, som hette Gervasio Marco Signori, som jag var ju fascinerad av enormt. Spelade pianospel han då. Men han var en stor charmör och väldigt duktig, alltså otroligt. Lever fortfarande och spelar också, tror jag. Ja, Sören, jag tror vi går vidare lite grann på skivlistan här. Ja, jag skulle vilja hemskt gärna ha med någonting som jag gjorde tillsammans här på Radio Gävleborg. Med några såna här, jag gjorde egna radioprogram här och intervjuade och spelade tillsammans med musikanter. Och då har jag en inspelning här tillsammans med en klarinettist som jag jobbar med i Falun som heter Ulf Vedlund. Och vi tänkte bjuda på lite sån här, lite klassisk musik som inte är så vanlig på dragspel. Det är inga långa och besvärliga saker, utan hur man försöker få fram soundet här med dragspel och klarinett i såna här sammanhang. Vi ska spela en romans av Mozart. Thank you.
Ja, det var Romans av Mozart. Och ja, Sören, det är ju ganska vanligt att dragspelare håller fast vid en viss musikgenre. Men det gäller inte dig. Vad tror du det beror på att du som dragspelsartist har fått en sån bredd på din repertoar? Ja, jag vet inte. Dels måste man väl ha någon sorts... kanske lite musikalitet, i alla fall väldigt intresserad av alla sorter, det har jag alltid varit. Och jag har liksom lyssnat, och sen har jag väl haft väldigt nytta av mitt gehör. Som om man säger att man har absolut gehör, det vet jag inte. Men alltså, att det är väl ganska välutvecklat i alla fall. Och det har gjort att jag har kunnat ägna mig åt olika sorter, för att jag känner att jag har lite feeling för det mesta också. Ja, just det. Ja, om vi går vidare i händelserna här lite grann, så har du deltagit i VM på dragspel. Mm. Ja, det var ju en nervös period där, 1974 var det, ja. Och jag fick tillfrågan, för då skulle ju det här VM gå i Stockholm, och undrar om jag ville medverka där. Och man skulle göra 12 minuters program och spela upp det och skriva ner på noter och till juryn som skulle sitta där. Och det gick ju rätt bra det där. Jag blev ju tvåa, var väldigt hårt då, mellan den här amerikanskan, Karen Freemer hette hon. Och det skilde en poäng eller något sånt där, till hennes fördel. Och det stod att det var för att min mustasch slokar lite på ena sidan. Det var väl lite annat också. Men det var en kul upplevelse. Ja, och när du nämner om din mustasch här, så vet jag att Stig Nalle Nahlbom skrev i en artikel att du har Sveriges gladaste dragspelsmustasch, och det stämmer bra på dig, tycker jag. Ja, men det är okej. Men det beror ju också på vad jag brukar säga när jag är ute och spelar ibland. Om ni vet, har sett att dragspelare är väldigt glada, vet ni vad det beror på? Nej. Jo, men det beror ju på att när vi drar ut bergen så är fram och tillbaka, det kliar ju på magen hela tiden. Det kan vara det också. Ja, just det. Ja, årets dragspelare blev du 1995. Det är alltså Sveriges dragspelares riksförbunds medlemmar som röstar på det. Och sen hände någonting 1998, det måste du berätta lite grann om. Ja, då hade man ju året tidigare, 97 då, således måste jag, som det blev bestämt att Hagström skulle honorera två, eller inom dragspel och gitarr, att man skulle premiera instrumentalister på de instrumenten. Och då var jag inbjuden också första året, när det blev bestämt att det var Rune Gustafsson, den eminente gitarristen, som skulle få det första priset då. Och jag åkte ner där och var med på den där banketten där. Det var väldigt trevligt, och Rune spelade, och ja, det var trevligt överhuvudtaget. Och jag åker hem sen och tänkte, ja, det här var kul, det var jätteroligt. Så gick det bara några månader, så ringde man från Musikaliska akademin och sa att ja, det är du som ska få dragspelspriset nästa år. Och det var liksom, jag fick något fel i huvudet, tror jag.
jag gick in och så säger Viola, hon hörde min fru då, hörde jag att jag hade telefon, men att jag blev dödstyst. Ja. Hon trodde jag dog. Vad är det som har hänt? Ja, de ringde från Musikaliska akademin. Och, jaha, och vad då? Jo, det var... Ja, jag skulle få något pris där. Va? Ja, så var jag tvungen att berätta det där då. Alltså, jag var lite chockad. Ja, det förstår jag. Ja. Och jag måste återge juryns motivering här, för jag tycker den är så bra. Som genom ett kvalitativt skapande med musikalisk bredd och imponerande virtuositet övertygat om dragspelets gränsöverskridande möjligheter från hälsingehambo till jazz. Jag tycker det är så bra det där, hälsingehambo till jazz, för det säger ju allt. Det var som vi sa förut, att du omspänner över en bredd på musiken. Ja, och det är nog en viktig anledning till det här, alltså... Jag har ju alltid, jag börjar ju med dansmusik och så här lite enkelt kan man ju tycka då. Även om det gick ju slag i slag där och jag spelade ju Frosin efter 2 år och så. Men alltså grejen var ju, sen var det ju dansmusik för att få utlopp för sina känslor och kunna visa upp sig på scen. Och då var det ju så att jag kände ju på något vis att jag måste ju förkovra mig hela tiden. Så jag har liksom använt dragspelet hela tiden. Jag ska fan bevisa att det går att spela nästan var som helst på ett dragspel. Men jag vill inte vara så kategorisk heller. Utan det ska vara med måtta av allting. Och det måste vara... Jag är väldigt lyhörd för det, tycker jag själv. Jag vill inte höra vissa saker på dragspel. Inte på det viset. Men att det går om man har... rätt inställning går att få fram mycket musik på detta ädla instrument. Ja, just det. Men nu tycker jag vi tar och lyssnar på detta ädla instrument lite mer här. Och vad har du valt då som nästa melodi? Ja, ska vi inte ta lite grann då ur... Jag har nämligen ifrån Falu kopparslagare, när jag bodde i Falun, så var vi en grupp som turnerade ganska bra. Vi hade också Erik Öst med vid många tillfällen. Och därifrån skulle jag vilja visa, nu har vi haft lite folkmusik och så har det varit lite konsertmusik. Ska vi inte ta en riktig rackarpolka här då av Sölvestrand? Den heter också en riktig polka. Då är det Farlig kopparslagare med Bertil Larsson på dragspel, Janne Alm på bas och Roland Pettersson på gitarr här. Ja, det var en riktig polka som Sören framförde här med sina
musikerkompisar. En riktig polka av Sölve Strand. Nu måste jag ställa frågan till dig, Sören. Hur blir man regionmusiker på dragspel? Jaha, nu får vi tänka oss tillbaks här då. Ja, det var 76 det. Ja, det var nämligen så att jag var ju intresserad av ett dragspel med melodibas. Ja. Och jag visste att den som hade bra hand med det här och som kunde det här jobbet och hade tillgång, det var Sonne Banger i Los. Och så det var nog Viola som var lite driftig där också. Det är hon som ofta har sparkat mig i baken. Nu beställer vi ett sånt här melodibasdragspel av Sonne. Okej då, vi gör så. Ringde Sonne. Och så kommer Sonne och har ett med sig ett sånt här spel. Och så säger han, du Sören, du ska söka ett jobb på Länsmusiken i Falun. Det kommer att utlysas en tjänst där. Dragspel. I en blandad ensemble där. För att de har ju sadlat om från militärmusik då till civila instrument och så. Ja. Och jaha, okej, okay, ja det ska du göra. Och jag kommer också vara med i juryn där och lite sådär. Men du ska söka det. För det är ett jättefint jobb. Och det gjorde jag. Och vi var väl 6-7 sökande. Och jag fick ju det där då. Men det var hårt. Det var hård konkurrens. Jag hade ju ingen formell utbildning som några hade då. De var lite yngre också. Jag var ju 33 år då. Det var några som var 20-25 år som hade kompetens då, sån här formell då. Jag hade ju bara det jag hade i fingrarna, ja, om man säger så. Men ja, jag lyckades få det där då i alla fall. Och ja, så började det. Jag har inte riktigt förstått det där. Militärmusikkår, det vet jag vad det är. Men regionmusik, går man i vaktparad med dragspelet då? Eller hur går det där till? Nej, men alltså då var vi ju då var det ju civila instrument, vet du, som hade omformats då från 72 tror jag det var. Eller 74, ja. Och då var vi ju blandade ensemble med stråkar och träblås och dragspel och piano och så, slagverk. Men som vitt jag kan förstå så var du den allra första dragspelare, ja, i regionmusiken, stämmer det? Första och förmodligen enda också, för nu är det ju inte så. Så att jag var ju först då, Sveriges första statligt anställde dragspelare, stod jag, just det. Det var en fin titel. Ja, fin titel, ja. Nej, men det var fantastiskt. Och vi hade ju hemskt mycket jobb. Vi spelade ju fantastiskt mycket. För vi kunde ju spela underhållningsmusik. Det hade ju inte de kunnat gjort tidigare liksom, med blåsinstrument på det viset. Eller? Så att vi hade hemskt mycket jobb. Hemskt mycket jobb. Ja. Ja, tiden rinner iväg här. Vi får nog ta lite mer musik. Ja. Då ska vi se här om vi inte ska tänka oss någonting här lite på den här klassiska sidan också här då. Jag har komponerat ett stycke här som jag kallar för Våren 99. Och det var ett sånt här stycke som kom till verkligen av inspiration, minns jag. Och det låter så här, det är dragspel med melodibas och här har jag väl använt mycket av de här klassiska figurerna man kan göra på ett dragspel. Thank you.
Våren 99 var det så den här hette. Ja, alldeles rätt. Det var ett stämningsfullt stycke. Ja, det får vi hoppas. Ja, du har ju varit med på många turnéer. Du har rest med många artister. Har du något speciellt turnéminne som du tycker är intressant att berätta? Ja, men det har jag ett. Nu dök det upp här. Ja. Nu är jag i Kopparberg ungefär 1956. Ja. Då med den här turnén med André Walter. Som var ju min stora inkörsport till musik och dragspel framförallt. Och jag var ju 13 år då och fick vara med de här duktiga musikerna och berömda. Och jag satt bakom André Walter. Han körde sin stora Chevrolet, vad det var. Och jag satt bakom honom. Och bara det var ju liksom att sitta där och se hans baknacke där, vet, som 13-åring. Det var stort. Ja, det förstår alltså, jag. Inte baknacken, men det var stort. Alltså det var en fantastisk upplevelse bara det, vet du. Och i alla fall, då när vi skulle vi ha en liten... Vi hade var ute en vecka då, skulle ha en liten fest på kvällen då. I Kopparbergs Laxbrogården, tror jag det heter, va? Det är gammalt, ja. Och i alla fall så då när vi sitter där och vi har lite trevligt och det skålas lite grann. Och inte jag då, men de andra skålar ju lite. De var ju lite äldre och var så där fint. Jag var ju 20 år yngre än allihop, om man säger så. Ja. Men i alla fall så, det blev väl att de blev lite runda och glada och så där. Och jag tyckte det var underbart kul. Och så kommer André Walter fram till mig. Han har ju sin fru med då, Birgit då. Och så säger han på sitt sätt, han rökt nu, jag kan se mig nästan med cigarren så här och liksom guppa lite med huvudet så här. Du Sören, skulle inte du kunna spela en liten dansmusiklåt? För de kunde väl inte det, de här Marco Signore och en tjeckoslovakisk professor som var med och spelade jättefint. Toccata och Bach och sånt där. Och en dansk som heter Lars Bjarne som var jätteduktig. Men de hade inte det där i sig. Nej. Och då sa han, skulle inte du kunna spela ett stycke så jag får dansa med Biggan? Säger han. Ja. Ja. Och jag tänkte, men herregud, jag måste tänka efter så att jag spelar rätt nu när min läromästare ska vara på dansa. Och då hade jag i skallen då, jag hade ju hans korrespondenskurser, André Walters. Ja. Och där hade jag spelat in det som heter All the Things You Are, hade jag där. Och det, tänkte, den där kan jag nog, ja. Ja, den där kanske duger, så han inte dansar någon kul här eller sådär. Och jag spelar den här, alltså, All the Things You Are, från hans... jag såg ju noterna framför mig och satt och spelade. Undrar om jag spelar rätt? Ja. Ja, men alltså det var ju ett fantastiskt minne, vet du. Man var ju i sjunde himlen, riktigt alltså. Och André och Biggan, de dansade och det gick bra. Det gick bra, mycket bra. Ja, du har plockat fram en hel hög med CD-skivor här, så jag tror vi fortsätter med lite mer musik. Ja, då skulle jag vilja ha med ett stycke här som heter Taking a Chance on Love, där jag spelar solo från min senaste CD som heter From My Heart. Och där spelar jag alltså dragspel med melodibas utan komp här i en melodi som heter Taking a Chance on Love.
Ja, Sören, det låter trevligt det här. Men nu vet jag att många av våra lyssnare vill ha lite äkta swingmusik också med Sören här. Och jag tror vi lägger på en sån låt på en gång här. Har du valt ut någon? Ja, det har jag. Nämligen All of Me, det är en sån här melodi som ofta återkommer när jag är ute och folk gärna vill höra. Och där har jag gjort tillsammans med Tore Svanerud på vibra, Lennart Nylén, gitarr, Sture Åkerberg bas och Egil Johansson. Trummor är det här. All of Me. Då svänger vi till på den nu. Thank you.
När du började med dragspelandet, hade du någon dragspelsfavorit då som du ofta lyssnar på så här? Ja, det var ju som jag har sagt tidigare, André Walter, han var ju liksom, han öppnade ju himlens portar för mig lite grann med sitt spel. Det är bara att konstatera det. Och sen, ja, utvecklade man kanske det där lite grann och gjorde om det till lite egna saker som gjorde att vi kanske utvecklas fortare. Men alltså, det var han. Det var nog inte så väldigt mycket andra dragspelare jag har lyssnat på. Sen har jag lyssnat på andra instrumentalister. Jag har lyssnat på Oscar Peterson, Bengt Hallberg, inte minst att förglömma. Alltså. Du medverkade på Bengt Hallbergs 80-årsfirande, ja, om jag inte minns fel. Alldeles rätt. Och det var lika sensationellt för mig som när de talade om att jag skulle få Hagströmpriset. Då ringer en impresario som Bengt Hallberg hade och berättar här att han skulle fylla 80 tillsammans med Ronny Garden och skulle fira det på Berwaldhallen. Och till min häpnad så säger han, och Bengt vill att ni ska spela på två dragspel. Alltså jag har aldrig pratat med han. Jag har aldrig, ja, spelat med han alltså. Och så fick jag sånt erbjudande. Så jag höll på att tuppa av igen där. Men det var fantastiskt. Och en upplevelse att få träffa Bengt också. Synd bara att det blev ju bara en gång då. Men det var ett stort ögonblick alltså. Ja, det förstår jag att det var häftigt. Vad finns det för dragspelsfavoriter nu levande? Ja... Ja, jag lyssnar ju ganska mycket på dragspel. Jag har ju en liten favorit, även om han är ju väldigt extrem i sitt spelande, men är ju en oerhörd talang. Han heter Lelonika från Malmö, ja, som är ju en sån här ekvilibrist. Alltså han har en sån fruktansvärd teknik. Han är från Serbien eller något, Montenegro, från gamla Jugoslavien, ja, och bor här i Sverige nu och är... Han har ju en grupp också som han utvecklar med sitt spelande och sin musik från sitt hemland. Men alltså det är fantastiskt i sin sort. Men ja, sen Bengan Jansson är mycket duktig. Han är ju vid och bred. Och sen Kallis Bengtsson heter en klassisk musiker från... Göteborg, just det, ja. Och han gör mycket fint också. Hans inspelning av Toccata och Fuga och Bach, det är fruktansvärt mycket jobb nedlagt där. Det beundrar jag verkligen honom för. Mm. Ja, Sören, vi sitter här och har en väldigt trevlig pratstund. Ja, vi kan väl avslöja för lyssnarna att du är pensionär nu sedan några år tillbaka, men du har ingalunda lagt dragspelet på hyllan än. Du är i full gång med engagemang. Ja, det är rätt så bra. Jag är sådär så jag skulle kunna spela varje dag helst, men det kan man väl inte räkna med. Men jag får vara glad vid mina år att man får vara med i hetluften lite grann och ha mycket roligt med min musik, och framförallt så har jag väldigt kul fortfarande att öva. Det är nästan så att jag tror att man är sjuk ibland. Men alltså att hela tiden, jag vet ju inte hur mycket jag ska hinna med, för att man vet att det är ju uträknat ändå att någon gång tar det slut. Men jag har så mycket ogjort tycker jag, så att jag, ja, det är tungt nu. Så att du tar fram ditt dragspel i stort sett varje dag hemma här? Ja, du vet, det är ett måste. Det är alltså aldrig under en timme i alla fall per dag. Det är för det mesta är det två, tre. Det ligger där alltså. Och det är inget som jag tvingar mig till. Tvärtom. Det är nästan så att jag tvingar mig till att inte öva mer. Det hör till vardagen, ja, att spela ett par timmar, ja. Ja, det är underbart. Och jag är väldigt tacksam också varje dag. Jag känner att fingrarna fungerar, huvudet är med, hjärtat och allting. Så man är väldigt tacksam för det.
Ja, du har en intressant inspelning här som vi kanske ska ta med. Kan du berätta lite grann om den? Ja, det är Egil Johansen var med på den här plattan. Och jag brukar ofta få förfrågan om den här när jag är ute. Det här var ju liksom bara en grej vi gjorde då när vi gjorde de här inspelningarna på 70-talet, 77 tror jag det var. Och då var det på Swedish Butterfly, alltså Fjärringvinga syns på Haga, som vi gjorde ett litet jazzigt arrangemang på här som vi gärna bjuder på. Ja, Sören, programtiden går mot sitt slut här, så vi får nog ta och avrunda. Och ja, du har en lite speciell inspelning här som vi ska ha som avslutning. Men den vill vi nog höra lite historia om. Ja, du vet, när du ringde och ville komma hit så kom ju tankarna igång om man skulle kunna hitta någonting som jag inte har gett ut på platta, kan ju vara lite överraskande. Och igår då, när det var bara du skulle ha några timmar på mig, så var jag botanisera här bland alla mina skivor och noter och tänkte, och så hittade jag den här som jag inte har lyssnat på länge. Det var på min 60-årsdag fick jag en inspelning här som vi gjorde på en grupp som vi kallar för Lilla Columbus. Det var, vi kallas för Columbus när vi jobbar på länsmusiken då på slutet där. Och då gjorde vi en liten del av Lilla Columbus som blev en kvartett då, med nyckelharpa, dragspel, kontrabas och trummor. Och då när jag hittade den här så tänkte jag, jag kan lyssna på det. Och jag blev så glatt överraskad. För det är sällan jag har hört med sån spelglädje vi hade. Jag vet inte om det var fredag eftermiddag. Vi var i ett radioprogram med Bengt Polo i Falun. Så det var direktsändning det här.
Och alltså det gick verkligen över rampen, som man säger i tv, och jag vet inte vad det heter motsvarande i radio, men det kändes, alltså det var, mungipen åkte ända upp i öronen på en gång, för det låter så otroligt glatt och spelmans glädje riktigt. Och till råga på allt så visar det sig, alltså man säger nyckelharpa och dragspel och kontrabas och slagverk, det är ju ingenting man direkt förknippar med en Cajun blues, alltså sån här rivig blues. Men det blev ju nog fantastiskt, och den vill jag hemskt gärna avsluta med här och tacka för att du kom hit och gjorde en liten intervju med mig. Det var roligt. Vad är titeln på den här melodin? Det blev en titel som är Bluesiana. Ja, tack ska du ha, Sören Rydgren, för att du ställde upp på det här. Trevligt att ha dig med i Expo Radion. Tack. Det här var en repris från november 2013, då Johnny Svensson och jag besökte Sören Rydgren hemma hos honom i Gävle. Nu har Henrik Ternfors kommit in här i studion. Ja, då ska jag be dig, Henrik, att du drar en namnlott ur min gamla kaffeburk här. Vi ska nämligen ha dragning av gratisprenumerationen på tidningen Nygammalt i Norden. Ja, varsågod, Henrik. Ja, då ska vi se vad vi kan finna för namn i burken här. Ja, här säger jag att det står Johnny Sandelin från Brålanda, som alltså har blivit månadens vinnare av tidningen Nygammalt i Norden. Jaha, då säger vi grattis till Johnny Sandelin, och då ordnar redaktionen för tidningen så att du får en hel års prenumeration. Lite evenemangstips nu. Ni som hör programmet alldeles i början av maj, då vet ni att den 5 och 6 maj är det World Accordion Day, dragspelets dag i Ransäter, med en lång rad medverkande. Lars Holm, Alf Hågedal, Jo Fredrik Öjamo, Annika Andersson, Johan Sandgren, Mattias Nyström och många fler.
Så gör gärna ett besök i Ransäter då. Här kommer även lite information om Sundqvist-träffen 30 juni till 2 juli i Torsby här i Värmland. På lördag den 1 juli då blir det ett Sundqvist-seminarium med Bo Gävert och Leffe Jonsson. Det blir också en Sundqvist-konsert med mängder av artister samt invigning av Raggis special Ragnar Sundqvist-museet. Och på kvällen blir det dans på Lusta Loge som också invigs den här dagen. Ja, med det är majprogrammet slut, men naturligtvis är vi här igen om en månad, den 1 juni. Du har lyssnat till musik på dragspel från Expo-radion i samverkan med Peters Dragspelservice och Nygammalt i Norden. Programvärd var Jan Olsson. Nya program finns till den första i varje månad. Besök gärna Dragspelsexpos hemsida www.dragspelsexpo.com. Thank you.